Brukar ni handla på nätet? Amazon, Temu, Shein, Wish, allt vad de där heter. All den där elektroniken som mikrofoner, jag har två exempel här. De tillverkas exakt i samma fabriker. Det du köper på Amazon, den här exempelvis, eller den här, det enda skillnad att det står tryckt ett namn på den, och det är ingen skillnad alls. Det är en sån här OEM-variant som då alla såna här elektroniktillverkare då använder i samma fabrik och sätter sitt namn på. Så stora skillnaden varför man då handlar ibland på Temu, ibland på Amazon. Amazon är ju rätt populärt, det är ju rätt snabba leveranstider och så, men inte på allt, mycket sånt här som det här. Det är inte speciellt snabb leveranstid, men varför ska jag betala hos Amazon tre gånger så mycket för samma pryl som jag då kan få för tre gånger så lite på Temu? Identisk pryl är det. Det är ingen skillnad alls. Påverkar mer min plånbok positivt än någonting annat. Och sen har vi det där folk, det där med butiker och sånt där. De kan då problem i vårt hemland Svealand. Det här finns inte att köpa i Sverige som jag har valt. Om jag nu ska vara helt ärligt på K9, den här väldigt populär. Nästan varenda en ute på TikTok, you name it, Aftonbladets reporter står till och med en sån här. Som då är på TikTok, om man säger så. Och många, många andra stora kreatörer där ute som då gör väldigt mycket. Så då är det inga problem. Jag tycker inte det är något problem för mig heller. Det här var den första varianten som dök upp. Och sen nu den här uppstickan som är väldigt, väldigt populär och användas utav bland just de som skapar content där ute. Den här är också tre gånger så billig på Temu mot vad den är på Amazon. Identisk. Så jag alltså det här kittet med två stycken så här, det här jag håller i. Det kostar under 100 spänn på Temu. Och någonting sånt kostar, om inte mer, på Amazon. Görs i samma fabrik, samma kartong, samma innehåll, alltihopa. Det är nog ingen som har tänkt på det, att det är samma prylar, men ja, i min värld så spelar inte det så stor roll. Efterlevande, det är väl mer problem för dem, det där med klimat och klimatavtryck och sådär, men hur vi ska tänka på dem. Ja, jag finns ju inte då alltså, men vi har ändå släppt ut mindre den sista tiden, och jag beställer någon liten pryl då och då från Amazon eller Temu. För att inte det finns i Sverige att köpa i en endaste butik. Och på min ort där jag bor, där har vi bara Kjell & Company. Kjell & Company har inte just de märkena jag vill ha. Och då får man handla någon annanstans. Ska jag åka då till Täby centrum, Sveriges största köpcenter. Där finns det inte heller. Var finns det då? Ingenstans. Ja, så är det. Men jag kommer ändå sätta några länkar där nere i beskrivningen exakt på vad det är för några prylar jag sitter och pratar om. Med eller utan tryck på den här K9, den finns för allihopa. iPhone, Android, den finns som single, dual är billiga till mig att köpa. Ja, det var allt. Så tack en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag gör det på ett eller annat vis. Så ses vi ett kommande klipp, får ni ha det. Tja!